Börjar närma sig riksdagsvalet då folk ska gå och rösta. Vad tycker jag om det politiska systemet? Jag tycker inte om det politiska systemet. Jag har ingen större tillit för det politiska systemet och jag har ingen direkt tillit för politiker heller. Jag tycker det känns rätt naturligt att vara skeptisk mot någon som tjänar 70 000 i månaden på att det finns konflikter i samhället. Men det är inte bara det. Systemet i sig är defekt på flera olika sätt. Det finns 349 platser i riksdagen. Av de cirka 3000 motioner som skrivs varje år så avslås 99,5%. Varför då? Jo, för att folk måste rösta enligt partiet och inte enligt folkvett. Det verkar som att hela det politiska systemet går ut på att klanka ner på en idé bara för att den kommer ifrån motståndaren och inte för hur bra självaste idén är. För varenda jävel i riksdagen vill bevara sin egen maktposition inom riksdagen och därför måste de visa hur dåliga alla andra är. Politik verkar handla mer om grupptillhörighet och rävspel än vad det handlar om att göra samhället bättre. Någon kan föreslå en skitbra idé, men bara för att idén kommer från en representant för en viss politisk grupp så slås den ner. För att personen tillhör den andra gruppen. Och man får absolut inte erkänna att de kan ha vissa bra tankar, för då utför man gruppförräderi. Förslaget nekas alltså inte på grund av självaste förslagets natur, men på grund av vilket håll förslaget kommer ifrån. Jag skulle argumentera för att det vi har inte är demokrati. När vi väl har val, när vi, folket, väljer, så väljer vi inte våra egna åsikter. Vi väljer någon annans åsikter. Vi väljer vad ett gäng tycker. Vi väljer det gäng som passar in bäst på oss, men de kanske bara passar in till 37%, inte till 100%. Men vi måste ändå stå ut med resterande 67% som antingen är åsikter vi tydligt inte håller med om eller åsikter i områden där vi själva inte har någon ställning. Vi får de åsikterna på köpet vare sig vi vill eller inte. Hur är det demokrati? Om man i stort sett tvingas att stödja åsikter som man egentligen inte stödjer. Och göra en påverkan på samhället som man egentligen inte står bakom till 100%. Systemet vi har går inte ut på att din åsikt får göra en påverkan. Systemet vi har går ut på att din åsikt om vad någon annan tycker får göra en påverkan. Och det är en rätt stor skillnad. Jag tror inte att jag är den enda som har märkt att när man funderar på vilket parti man ska rösta på så finns det en tendens att göra rätt grova kompromisser i huvudet. Men startar du ett eget parti då? Brukar vara en invändning. Men då skulle ju precis samma sak hända med mitt parti. Där har varit jag och några få andra som delar åsikter till 100%. Men resten ligger bara på 40% och vi representerar egentligen inte dem. Vi råkar bara vara det enda partiet som vill legalisera gräs. Jag tycker det är ett problem att vi har partier överhuvudtaget. För alla de här politiska stämplarna tar bort fokus från de självaste idéerna och vilken kvalitet idén har. Istället så stirrar man sig bara blind på vilket parti det är som föreslår idén. Till exempel att hjälpa på plats. Det anses vara en rasistisk idé eftersom det är SD som föreslår den. När folk hör den idén så tänker de i stort sett att så du vill hjälpa människor på plats för att du inte vill ta in mer bruna människor till Sverige. Du är bara rasist. Det är alltså brett erkänt som en rasistisk idé. Men här är en liten lustig bit med fakta. Dalai Lama tycker också att man hjälper bäst genom att hjälpa på plats. Du vet den där buddhistsnubben som har fått Nobels fredspris och globalt anses vara ett upplyst helgon. Han har precis samma ställning till flyktingpolitiken som SD har. Han anser att man ska förebygga problemen i hemlandet och sträva mot en långtidslösning där dessa flyktingar kan känna sig trygga i sitt eget land med sin egna kultur och sina släktingar och vänner. Ska vi börja kalla Dalai Lama för en smygnazist? Nu ska vi bannlysa honom från att närvara vid en Nobelmottagning som vi gjorde med Jimmie Åkesson. För gud vilken nazist den här jävla buddhisten är alltså. Hur vågar han ens tänka i sådana banor? Hur vågar han föreslå att man ska bygga upp ett lands infrastruktur? För det är i stort sett vad det handlar om. En av poängerna med att hjälpa på plats är att bygga upp ett lands infrastruktur så att invånarna klarar av att ta hand om sig själva. Och anledningen till varför det är mer effektivt är för att, se nu kommer det bryta en ruta där i hörnet så du kan ju klicka på den för att få en video som förklarar. Tanken om att hjälpa på plats är inte tagen ur tom luft och hat mot en viss folkgrupp. Det finns goda underlag för att tro att man hjälper bäst och flest på det sättet.
Men det finns kritik mot den idén också, så den är inte helt perfekt och felfri. Men poängen är att man diskuterar inte ens idén. Man stirrar sig blind på att det är SD som föreslår idén och att den därför är automatiskt rasistisk på något magiskt sätt som man inte ens behöver förklara. Även att det är helt möjligt att man hade hjälpt människor bättre genom att hjälpa på plats. Det är så pass destruktiva politiska stämplar är. För de kan vara skillnaden i hur mycket man hjälper människor som har blivit utsatta för krig. Idén kanske är skitbra, men eftersom det är ett visst parti som föreslår idén så blir den automatiskt smutsig och får inte användas. Hur jävla hjärndött är inte det? Kan vi inte fokusera på kvalitet och bara ta det bästa ifrån alla? Och skita i det här hjärndöda fårtänket. Man bara tänker grupp och gruppidentitet. Åh nej, är jag en SD-are nu? Om vi vill vara effektiva och produktiva så borde vi bedöma en åsikt på sin egen merit och hur väl den håller, inte vem det är som yttrar den. Så jag skulle vilja se ett politiskt system där man inte behöver grupptillhörighet för att kunna göra en påverkan. Systemet som det är nu skapar splittringar. Man väljer sina idéer utifrån partitillhörighet och man vågar inte tänka fritt och anamma idéer som inte hör till ens gäng. Jag vill se ett system där man kan utvärdera idéer ordentligt istället för att sätta röda, blåa, gröna, bruna stämplar på dem. Jag skulle vilja avskaffa systemet som vi har nu och istället införa ett system av konstanta folkomröstningar så att det är folket som får ta de politiska besluten. Alla val som politiker måste handskas med ska befolkningen få handskas med istället, fast på internet. Tänk att man loggar in på en sida en gång i veckan. Man använder sitt personnummer för att logga in och allt är skyddat och anonymt och privat. Och så får man lägga sin röst på vad man vill ska hända. Och det spelar ingen roll om du är vänster eller höger. Ifall du tycker att en idé är bra så kan du rösta ja eller nej. Då hade människor gått efter vad de själva tycker är vettigt istället för vad alla andra tycker eller vad som är rött eller blått. Man skulle få välja precis vad man tycker i fall för fall istället för att välja ett gäng som gör vissa saker man gillar och andra saker man rent ut hatar. Så fokusen skulle alltså förflyttas från politikernas tävlingsbesatta egon till vad som är den bästa idén. Och politikernas arbetsroll skulle förändras. Nu är det nämligen inte politikerna som bestämmer längre. Nu är det folket som bestämmer vad de vill se och politikernas roll hade varit att ta hand om pappersarbetet och få det att hända. Men här är ett faktum. Människor, generellt talat, är idioter. De är generellt inte särskilt insatta politiskt överhuvudtaget och de har ofta ingen aning om vad de röstar på. För de bryr sig inte om vad som händer med världen. De vill bara knulla, jobba och passa in. Så det här nya systemet kanske hade varit en total katastrof. För det är ingen som vill behöva tänka på samhällsproblem. Då mår man ju dåligt. Jag vill bara ha mitt lilla jobb. Och mina lilla polare. Och min lilla fitta. Och min lilla tv. Jag vill inte ha några konflikter. Jag vill inte behöva tänka på någonting. Snälla lämna mig i fred. De flesta människor de är bara politiskt engagerade var 4:e år när det är val. Resten av tiden så tänker de inte ens på det. Men det är det som skulle vara det fina med det nya systemet. Att alla blir direkt ansvariga. Istället för att man lägger in sin röst på någon annan och sen förväntar sig att den personen ska göra all förändring. Och om samhället suger så har du ingen rätt att gnälla. För då är allt ditt fel. Det enda du behöver göra för att göra en förändring med det här nya systemet är att logga in och skaffa dig en åsikt. Om du är för lat för det så förtjänar du inte rätten till att få påverka till att börja med. Den som är mest engagerad vinner. Fast med tanke på massornas hjärndöda natur och deras totala underkastelse till konsumtionssamhället så kanske det nya systemet hade lett till att Sveriges regering går under och att vi får total anarki. Men då har det i alla fall hänt något nytt. Istället för att vi sitter med samma skitsystem i 10-tals år och ingenting egentligen förändras på riktigt. Jag tycker inte att det politiska systemet vi har just nu är acceptabelt. Jag tycker vi borde tänka utanför banorna och sträva efter att skapa ett nytt system istället. Men om det här är en dålig idé som jag föreslår och vi ska behålla systemet som det är, då skulle jag vilja föreslå att vi inför ett obligatoriskt test för alla som vill rösta. För
Det är egentligen väldigt konstigt att människor ens får rösta när de ofta inte ens vet vad fan det är de röstar på. Det borde finnas ett obligatoriskt prov där man får svara på en massa olika frågor om alla olika partier och vad de vill genomföra. Så att man bevisar att man faktiskt är påläst om de olika partierna och gör sitt val utifrån en informerad grund. Istället för att man bara röstar på ett parti för att de har snygga kampord och så vet man inte vad partiets politik går ut på till sin fullaste grad. Det är en väldigt allvarlig sak att rösta på ett politiskt parti. Det är någonting som påverkar hela samhällets utveckling och jag tycker vi borde kräva mer av de som röstar än vad vi för tillfället gör. För du vet att om du röstar på ett parti för att du gillar några få förslag så får du alla andra förslag på köpet vare sig du vill eller inte. Så frågan är det värt det? Många människor röstar på ett parti för att det är det som deras polare röstar på. Eller det som deras föräldrar röstar på. De har inte fördjupat sig i självaste politiken. De väljer det som låter bra. Det finns människor som röstar på Fi för att de vill öka jämställdheten. Men de vet inte vad Fis tolkning av jämställdhet är. Och de vet inte vad resten av deras politik går ut på. De har bara blivit lurade av att Fi har ordet feminist i sitt partinamn. Fi hävdar att de står för jämställdhet, men deras syn på jämställdhet är att införa kvotering överallt. Och kvotering innebär att man ger någon ett jobb enbart på grund av deras kön eller hudfärg. Det är alltså särbehandling på grund av kön eller hudfärg. Det är rena motsatsen till jämställdhet. Det är en annorlunda form av sexism och rasism. Och att bekämpa sexism med sexism är inte en logisk hållbar lösning på problemet. Behöver jag ens förklara varför det är kontraproduktivt att införa ett nytt system av könsrasism för att ta itu med det gamla systemet av könsrasism? Man håller ju bara systemet av könsrasism vid liv och ser till så att det fortsätter existera fast i en annorlunda form. Detta även om man hävdar att man gör det för goda anledningar. Bara för att ett parti hävdar att de står för jämställdhet så betyder det inte att de står för jämställdhet. De kanske har en väldigt lustig tolkning av jämställdhet. Så när de säger att de står för jämställdhet så ljuger de inte enligt deras egna uppfattning. Men du själv kanske inte hade hållit med deras uppfattning om jämställdhet ifall du visste mer om den. Fattar du konceptet? Det finns folk som hävdar att de röstar på Miljöpartiet för att de bryr sig om miljön. Men hur mycket vet de egentligen om vad som är bäst för miljön? Har de efterforskat hur realistiskt och konstruktivt det skulle vara att ställa om till 100% förnybara energikällor? Vet de ens vad förnybara energikällor är? Eller röstar de på partiet bara för att de heter Miljöpartiet? Det finns ju andra partier som värnar om miljön också. Och egentligen så kanske Miljöpartiets politik inte alls är den miljövänligaste. Att vilja ha vindkraftverk överallt är knappast en lösning på alla våra problem. Det finns nackdelar också. Som att det skrämmer djuren och rubbar ekosystemet. Och det är även rätt opålitligt att förlita sig på blåsväder för energi. Hur vet man att någon som påstår sig värna om miljön verkligen har bäst förslag för att värna om miljön? De kanske bryr sig mest. Men de kanske bryr sig på helt fel sätt. Eller varför inte Moderaterna som hävdar sig vara ett arbetarparti och sen pissar på arbetarklassen? Och gör så att min morsa inte kan bli sjukskriven och jobba deltid trots att hon har kronisk värk i kroppen. Okej, så det gör ont i dina armar och axlar konstant. Men du kan fortfarande röra dem. Ja, du måste jobba. Moderaterna är ett väldigt enkelt exempel på att partislogans och catchphrases inte säger någonting om ett partis politik. Du måste läsa det finstilta också. De säger att de är ett arbetarparti. Det betyder inte att de värnar om arbetare. Det betyder att de lever på arbetares blod och kött och könsvätskor. Vänsterpartiet är inte mycket bättre. De hävdar att de är emot rasism. Men de vägrar erkänna rasismen som finns bland invandrargrupper. Och de vägrar erkänna rasismen som finns mot svenskar från invandrare. Den enda rasism de vill erkänna är när vita människor beter sig illa åt mot svarta. För bland vänsteranhängare så finns det någon slags utspridd mentalitet om att vita människor är onda och förtjänar att lida på grund av slaveriet som skedde för 200 år sedan. För de bär kollektiv skuld på grund av sin hudfärg. Är det verkligen antirasism?
Eller är det bara en jävligt snygg slogan som lyckas lura de flesta? Det är kampord som jämställdhet och antirasism som får folk att rösta på vissa partier. Inte någon slags djupgående förståelse av vad jämställdhet och antirasism innebär. Folk vet inte ens vad fan det är de röstar på. De går efter den ytligaste tänkbara nämnaren. Hur är det demokrati? Man har ju bara blivit lurad av catchy slogans och sin egen lathet. Förändringarna i samhället ska inte styras av ytliga klichéer som lurar lata människor som inte orkar tänka. Att rösta inte är någonting som vilken idiot som helst ska kunna göra. Vi borde ställa högre krav. Och om man vet vad alla partier handlar om, rent konkret och förslagsmässigt, så kan man rösta med prober kunskap som grund. Istället för att rösta på ett parti bara för att de har kampord som låter bra. Så till exempel, om du vill rösta på Miljöpartiet så måste du veta vad deras övriga politik går ut på också. Inte bara deras förslag när det kommer till miljöfrågor. Om du vill rösta på Vänsterpartiet för att du bryr dig om välfärden så måste du även vara medveten om att de vill sänka fängelsetiden för alla grova brott. Så att våldtäktsmän som får 2 års fängelse för att våldta ett spädbarn ska sitta ännu mindre i fängelse än vad de redan gör. Om du vill rösta på SD så behöver jag inte säga det. Jag tycker att man ska ställa högre krav på människor som vill förändra samhället. Och jag förstår att mitt förslag kommer nekas av många för att det är ett jobbigt förslag. Hur ska man orka plugga 8 olika partiprogram liksom? Men om du inte orkar göra det så vet du egentligen inte vad det är du röstar på till att börja med. Och vad det är du väljer bort i din okunnighet. Så då kan du lika gärna låta bli att rösta överhuvudtaget. För du vet ju ändå inte vad fan du håller på med. Om man vill vara smart och bildad så får man faktiskt anstränga sig. Det kommer inte naturligt. Man blir det av att spendera jävligt mycket tid på att tänka på allt möjligt ur olika synvinklar. Samtidigt som man söker kunskap. Samtidigt som man ifrågasätter all kunskap man hittar. Och inte blint köper allting som allmänheten och akademikerna har att säga. Att förvänta sig att ha all kunskap direkt är som att förvänta sig att vara ett basketproffs första gången man nuddar en basketboll. Människor tror på fullt allvar att man kan komma på bra idéer genom att inte tänka för mycket. Det är inte så det funkar. Intelligens är som vilken annan konst eller sport som helst. Ju mer tid man lägger ner på det, desto bättre blir man på det. Men det finns folk som är pålästa om de olika partierna och ändå känner att ett parti inte passar in på dem. Och det är inte konstigt. Det som vore konstigt är att förvänta sig att hela ens världsuppfattning och personlighet och alla värderingar man har skulle passa in på en av de endast 8 grupper som finns i riksdagen. Det borde snarare finnas 7 miljoner olika partier i riksdagen. Men det hade varit lite bökigt. Så det är därför jag tänkte att konstanta folkomröstningar hade varit en bättre idé. Det hade kunnat ena folk i det de faktiskt håller med om. Varför ska jag rösta? Jag är ju bara en människa. En människa gör ingen skillnad. Tvinga mig inte att gå in i någon jävla Hollywood-stil monolog med Sagan om ringen-musik spelandes i bakgrunden medan jag räknar upp alla exempel på enskilda individer som gjort en förändring genom historien. Du vet redan att en människa kan göra all skillnad. Tänk på någon du är kär i och ihop med eller någon bästa polare du har. Tänk på vad de tillför till ditt liv. Och sen tänker du dig att de skulle sluta existera. Det skulle märkas av, eller hur? En människa kan göra stor skillnad. Både på ett personligt plan och ett samhällsplan. Jag menar, tänk bara på Jesus till exempel. Jesus var en människa. Och till och med långt efter sin död så har han lyckats starta krig där miljontals människor har dött. Så en människa kan göra stor skillnad. Om man är missnöjd med systemet så förändrar man inte systemet genom att inte ens delta i systemet och låta systemet fungera vidare som vanligt. Om man vill förändra ett system så gör man det bäst inifrån. Hitler är ett väldigt bra exempel på det. Nazisterna använder sig av demokrati för att ta bort demokrati. Ett system förändras inifrån. Om du är missnöjd med systemet, rösta blankt då. Tänk dig hur det hade sett ut ifall 30% av alla röster var blanka. Jag tror det hade skapat en debatt i alla fall. Vissa tror att rösta blankt är samma sak som att inte rösta alls. Men så är det inte. När du röstar blankt så skickar du ett budskap till politikerna som lyder: jag tycker ni suger kuk hela bunten.
Jag har kollat igenom allting ni har att erbjuda och jag hittar ingenting av värde. Jag hittar ingenting jag kan ställa mig bakom och det här är helt oacceptabelt. Därför tog jag en halvtimme ur min dag för att gå ut, kryssa på en lapp och säga det här till er. Det är så missnöjd jag är. Och det är väl bättre att skicka det budskapet än att inte skicka något budskap alls.